Hallå där, Johan heter jag. Det här är min temugg. Och vi ska kolla vidare på substitution som ett sätt för att lösa ekvationssystem. Och du skulle bli förvånad över hur ofta ekvationssystem dyker upp i verkliga livet. När man väl känner till det så finns de typ överallt. Och de kan hjälpa dig att hantera problem på riktigt, jag lovar. Men först så ska man bli lite säker på att hantera ekvationssystem. Och det ska vi bli nu. Vi ska använda substitution för att lösa ekvationssystem. Och vi ska göra det även när vi inte har en färdig substitutionsformel serverad för oss. Så är det här. Vi har två ekvationer. 2x plus 4 y lika med 10. Och minus 3x plus y lika med 6. Här finns det ingen substitutionsformel, ingenting som säger x lika med någonting någonting eller y lika med någonting någonting. Det är dit vi vill. Så vi kan ju skriva det. Vi vill hit. Antingen x lika med någonting någonting eller y lika med någonting någonting. När vi har det så har vi en substitutionsformel. Det här översta raden beskriver ett samband mellan x och y och någon konstant här. Om vi kan bearbeta den här ekvationen, så här, lägga till, kanske dra bort 10 på båda sidor eller dra bort 4 y på båda sidor eller något sånt, då kan vi bygga oss en substitutionsformel. Sambandet måste fortfarande gälla, så vi måste hantera det här som en ekvation. Vi kan liksom inte bryta likheten. Men så länge vi håller kvar det här som en giltig ekvation och gör giltiga förändringar av den, så har vi samma samband faktiskt. Och det skulle vi kunna göra. Vi testar det. Så här, vi kan ta första raden och göra det till en substitutionsformel. Så här. Vi testar med första raden. Första ekvationen. Vad kan vi göra för att få x eller y ensamt här? Ja, om vi delar vänsterledet och högerledet med 2, då kommer x bli ensamt här. Eller då får vi 1x istället för 2x. Så vi vill ha det. Och sen kan vi flytta över y på den sidan. Så kan vi göra faktiskt. Vi ska se 2x plus 4y lika med 10. Det är samma sak som att säga. Nu tar jag. Ja, jag tänker jag började med att dela med 2. Det kanske är bra. Man kunde börja med att ta minus 4y också, men jag gjorde inte det. Då gör jag det på båda sidor. Hela vänsterledet delar jag med 2. Då får jag x plus 2y. Jag har delat allt det här med 2. Var och en av de här. Lika med 10 delat med 2. Det blir 5 då. Okej. Och sen vill jag ha x ensamt. Jag skulle kunna få y ensamt också, men det är mer krångel. Då får jag dela med 2 igen här och det orkar jag inte. Så jag tar minus 2y på båda sidor. Och då får vi att x är lika med 5 minus 2y. All right. Vet du vad? Jag har hittat en substitutionsformel. Vad gör man då om inte sätta ett litet hjärta runt? Substitutionsformel. Där. Då har jag byggt mig en substitutionsformel. Det här låter mig byta ut alla x mot någonting som innehåller y istället. Då använder jag det i ekvation 2. Vänd i ekvation 2. Okej. Håll i dig. Här står det då minus 3x plus y lika med 6. Då skriver vi minus 3 gånger x. Ska vi inte skriva här nu, utan vi ska byta ut x mot det här. Vi substituerar. Och nu är det jättebra att ha den här parentesen. Annars blir det nämligen fel. Och fel är sånt som vi inte tycker om. X är samma sak som 5 minus 2y. Vi ska ta minus 3 gånger x. Det betyder att vi ska ta minus 3 gånger hela det här. Right? Och därför behöver vi parenteserna. Annars hade det bara blivit minus 3 gånger 5. Inte gången här. Minus 2y. Okej. Plus y lika med 6. Så det jag har gjort här är alltså. Jag har substituerat det här. Det här är samma sak som x. Och nu igen har vi fått oss en ekvation. Som innehåller en obekant. Och då kan vi lösa den. Ta reda på vad y är.
Låt oss testa. Låt oss fortskrida med detta. Vad betyder det här då? Minus 3 gånger 5, det blir minus 15. Minus 3 gånger minus 2y, det blir plus 6y. Plus y lika med 6. Tar vi och snyggar till. 7y. Och sen vad då? Lägger jag väl till 15 på båda sidor, gissar jag. Plus 15. Så blir jag med den här minus 15-termen. 6 plus 15, det blir 21. Okej, och nu blir det här ganska lätt igen. Nu kan man se vad det här blir. Men jag tänker göra det här steg för steg ändå. Dela med 7 igen. Så var det förra uppgiften också. Och då får vi 7 y dela med 7, det blir y. 21 dela med 7, det blir 3. Låt mig göra ett hjärta kring det. All right, nu har vi hittat vår ena variabel. Nu vet vi vad y är. Då vill vi veta vad x är. Hur gör vi då? Jo, vi använder vår substitutionsformel. För den tycker vi om. Sätt in i substitutionsformeln. Så här, tala på inandning. Det är en speciell konst som man lär sig som lärare. Y lika med 3. Och här säger att x är lika med... x är lika med 5 minus 2y. Det här är samma sak som, vi bara sätter in värda, 5 minus 2 gånger 3. Lika med, vad blir det här då? 5 minus 6, det blir minus 1. Sätter parentes runt. Okej, kolon. X lika med minus 1. Kan vi sätta parentes runt, det är snyggt att göra med negativa tal. Och y lika med 3. Det var det. Och är vi smarta nu så gör vi en sak till, nämligen kontrollerar. Kontroll. X lika med minus 1, y lika med 3. Låt oss testa i ursprungliga ekvationerna. X är minus 1, då får vi minus 2 här. Y var 3, så 4 gånger 3 blir 12. 12, vi drar bort 2. Det blir 10, det stämmer. Gud vad jobbigt. X var minus 1. Det var minus 3 gånger minus 1. Det blir plus 3. Och så var y 3. Det blir 6. 3 plus 3 blir 6. Det stämmer. Gött. Funkar. All right, så vad hände? Jo, vi hade ett ekvationssystem. Ingen färdig substitutionsformel, vi blir ledsna. Och vi vill ha en sån, det vill säga x lika med någonting eller y lika med någonting. Det spelar ingen roll vilken ekvation eller vilken variabel det är vi löser ut ur ekvationerna. Men vi testade med den första och lyckades till slut få fram en substitutionsformel. X lika med någonting. Då använder vi den i den andra ekvationen. Byter ut alla x mot det här 5 minus 2y. Kom ihåg parenteserna. Då fick vi en ekvation som vi kan förenkla och lösa och få fram att y är 3. Sätt in det i vår substitutionsformel, det vill säga den här. Och så får vi fram att x är lika med minus 1. Och då har vi båda värdena. Så kollar vi att det stämmer. Och det gjorde det. Det var typ det. Jag undrar om det var något viktigt jag glömde. Men det var det nog inte. Vi ses i nästa exempel. Då ska vi prata om utökad substitution. Det blir jättespännande. Vi ses där. Hej då.